Efter tårarna i Nagano, nu är Ulf Samuelsson redo för ännu en proffssäsong. De snyggaste målen från premiärhelgen i NHL. Följ Djurgårdens kamp om en plats i fotbollsallsvenskan. Och se de snyggaste målen från EM-kvalmatcherna. Drott möter kroppskultur i handbollens elitserie. I sporten, söndag 20.00. God dag och välkommen hit till IKEA. Han är Sveriges rikaste man. När det växte till 100 miljoner, så vad fan skulle jag med dem? Sen kom frågan, ska du köpa en ny skjorta? Nej, varför det? Jag har ju en skjorta. Han har skapat många rubriker genom åren. Mitt livs största fiasko, jag kallar det för. Och det står jag för. Han ägnar all sin tid åt sitt livsverk. Prioritet 1, 2, 3, 4 är IKEA. Se Lennart Ekdahls möte med världens största småföretagare. Måndag 10:15. Hon är ett av många offer för den organiserade svallvåg av prostituerade som väller in från Baltikum. Arbetsturist. Hon blir en vandrande smittspridare medan hänsynslösa hallikar tjänar grova pengar. Möt Irina i Svart eller vitt, torsdag 10:15.